Vad är klockan, pinnen? 8.59. Den är faktiskt synkad exakt. Va? Min Garmin. Du kan inte ha det där. Sluta. Nej, det går ju bort. Jag väntar mig. Jag ligger inte i alla fall. 4. 3. 2. 1. 0. Kör vi! Peka för fan! Fredrik!
här, Magnus. Ja, det är lugnt, kolla. Fan också. Det är lugnt, kolla. Det är lugnt.